Jag är på Historiska museet. Då ska vi gå och titta på utställningen Forntider. Alltså Sveriges äldre historia. Börjar här med de äldsta spåren av människa. Den äldsta stenåldern och den första fynden kommer ifrån Skåne och Bohuslän. Stockbåten ifrån Råneälven, fiskeredskap från olika delar av Sverige. Röstberget som grävs ut kommer fram till stridsyxekulturen med de här dekorativa stridsyxorna. Tröttbägarkulturen. Skålgropar som man inte vet hur de användes. För nu kommer vi in i bronsåldern. Han hittades väl med båt och dödad så att det fanns, det var med. Här ser ni alla bronsföremål, men det var ju bara de rikaste som hade råd med bronset. Äldsta textilierna. Då vi går in nu i järnålder. Såklart var männen välrakade och vi kan se ovanför skäror. För sedd. Då började det dyka upp gravkäll för barn. Man vet inte om det var så att man började begrava barnen på ett annat sätt. Eller om det började dö väldigt mycket barn. Kommer in här i romersk järnålder, då var det ju de sina yngre söner som kunde åka och ta värvning i romerska armén. Och då började det komma in romerska föremål. Går över här till vendeltid. Men innan dess ska vi se fynd från norr. Här är då en begravning i kusten. Kvissleby. Som kan jämföras vid en begravning i inlandet. Krankmortenshögen. Sätten här, de väldigt få rika hade nog det väldigt lyxigt på vendeltiden. Men det var alltså väldigt få personer. Otroliga sköldarna som den begravdes med, men även mindre fynd här också. Den avslutar vi här med hur man trodde att kolarna såg ut på den tiden. Och ni ser tydligt att man hade inte fått liggtimringen så att det var långhus.